meer. Ja, men jag undrar om inte regnar här lite grann. Ja, precis. För solen, för att ta bort den solen. 25 mm, det var ju så att det är riktigt. För vi var handlade och grejer, jag så vi skulle lämna av något. Just det, vi hade tagit ut dem på fåtöljer. Trappade de städer fram, så ut att flytta och så. Vi lämnade en gammal fåtölj som hoppade till Röda Korset där. Det var lastade och vi försökte styra in under deras tag där. För att det regnade ju så här. Vad ska jag filma tycker du? Någon gång? Då och då? Då och då. Någon gång. Man får möjligheter att de ligger bara under vattnet. Lycka till! Thank you.
fantastiskt. Ja, det var fel, det var det. Du, nu stänger. Klockan 5,7 har jag, men nu vet jag inte om du tagit med allt. Och sen om jag möjligtvis var likligt för rakt första bukten här, jag vet inte om man ska slicka stranden med. Jag vet inte hur någon ska vara. Ja, man måste gå igenom alltså, det. Ja, precis. Just det. Det är lite oklart här. Sådär, Jocke. Nu får man lägga ut bojar. Bra. Nu får ni steka era kläder. Jag går in. Ja. Hej, hej, ända in nu. Ska man ta upp? Andra sidan. Ja, jag tänkte. Ja, fast tack. Jag tror jag måste hålla i mig för det är ganska stund. Här var det julgöttast. Jag är med. Bra jobbat. Panikförbyn om du börjar blåsa. Vad sa du? Panikförbyn om du börjar blåsa där uppe. Nej. Nej, det var lite vågigt. Ja. Men det var rätt skönt. När man kom förbi jorden och insåg att det inte var en nu det kvar. Bra, Anna! Håll foten, Lennart! Ja. Alltså, ni var så ja, duktiga. Det var så... Simmade ni hela tiden ja, vi tillsammans? Ja, så. Det var ju bara en bil. Ja. Vänta. Här kommer Tore. 5 meter kvar till målet. Jag har ingen bil. Ingen bil? Nej, fyraårets bil var så fin dock. Ja, bra jobbat du. Snart på fast mark. Jag måste gå här igenom. Yes, snyggt. Hur glad du är. Ja! Selet är så här helt, selet är snygg och oberörd ut. Ska man det? Ja, just det. Ja.